The Media Awareness Seniors Project aims to increase knowledge about the media that surrounds us and to reduce the digital divide. We meet seniors at 14 different locations in Gothenburg with stimulating lectures, workshops and conversations about today's media landscape. Starting from the largest medium today, moving images in film, television and on the internet, we talk about the power of the image, storytelling, social media, news, advertising, propaganda, digital source criticism and AI, among other things. Det är därför jag kommer hit, för att jag har lärt mig så mycket nytt. Och det har varit roligt också. Jag tycker det har varit väldigt givande, jag har lärt mig massor. Det känns bra att bredda vårt utbud på mötesplatserna med inriktningar som vi inte har haft tidigare. Och vi märker att det finns ett intresse av den här sortens intellektuella diskussioner. The project runs for 3 years and ends the same year as there are elections on all levels in Sweden. The seniors are then given the opportunity to make their own films about issues that are important to them, which they can send to their politicians. Jag tycker att det ska bli intressant att lära mig mer sedan att spela in en film där jag får först tänka efter att jag har de här olika vad ska man säga, den här kunskapen med mig hur en film byggs upp och att själv få göra en sådan film tycker jag ska bli spännande.